God kväll allihopa. Och här är vi på portal 2 igen. Åh, nu kör vi de vanliga uppdragen. Jag går in. Vi råkade spela in de extra uppdragen först. Titta, det står det ju till och med. Tab för att lägga in parter vi. Ja, nu står det där. Vad ska jag göra här ute? Gå ut och skjuta portal där. Orange receives 5 collaboration points. Kom ut hit. Och så skjuter du på den där. Så. Nu är du instängd. Gå ut hit. Men öppna bara här för mig. Nej. Fuck you. Du gjorde så på mig. Vi har kört till bana 3. Och vi spelar inte in då. Seriöst? Excellent. Excellent. Så jag pausar den här korta banan. Nej, vi kör in bara till när den var väldigt kort. Alltså, jobbig röst eller vad? Vad tycker du om det? Ja, men det var tryggen när jag skulle prata så här, va? Jag sätter och skrattar hela tiden. You know in some human sports, the winner is the one who scores the fewest possible points. I just thought you might find that interesting. Most winners do. Nu kan du gå igenom portalen. Nej, jag kan inte. Vad fan så du skulle göra här? Nej, just det, du skulle sätta en portal där bak. Tack. Ja, fel håll. Vi kör 3 banor förut, utan oss. Och så. Lika nu. Ja, där är den här. Kommer du ihåg hur man skulle göra nu? Tyvärr. Vadå? Oj, nu hoppar jag. Oh yeah. Oh. Wow, boll. Nah, oh, nu kommer det här hända igen. Teamwork. Nej, man. Sluta då. Thanks to the one of you who appears to be doing all of the work. Hej. Hej. Ja, vi kör nästa bana också då. What? Jag kunde gå ut igen. Vilken bana är vi på nu? 3. Man är ju kedel aldrig redan, eller? Nej, nu är vi på bana 4. What? Nej. Det måste vara bana 3. Ja, det var det visst. Den här körde vi inte nu. Men, ja, vi kör den här. Du, droppa den. Skjuta portal där. Och där. What the fuck? Nej, men sluta! Ta inte portalen nu, för det är bara jobbigt. Nej, för en kub. Ja. Vänta, vi kanske ska... Nej, det kan vi inte. Jo, håll in den knappen. What are you doing? You monster. Haha, kolla. I'm kidding. Destroying them is part of the test. They are no more important to you. Vad är det här för något då? Wow! Skjut portal där. Och där uppe. What the fuck? Ja, nu får man reda på att space är hoppa. det var de 3 första banorna. 4. 3? 3 kanske, ja. Kommer snart. Stil sagt på sig! Bana 4. Men... Jag vet inte, jag vann! Yay! Jag vet inte, jag vann! Har du börjat spela in eller? Ja. Bana 4 om jag inte sa det. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg att jag gjorde sånt där så. Oh! Jo, den här är ju med på Minecraft-grejen. Vänta, jag går in, för du gjorde det på Minecraft.
Vadå Minecraft? Men, kommer du inte ihåg vad den nu heter, den där banan där man typ portalavlar? Nej. Det var fel! Nu är det min tur. Nej, det är inte! Det är inte, bort med dig! Oh fuck. Nu då! Men kom igen, det där är ju roligare. Hallå? Mm. Jag ska ner. Portal kanske? Det är en vit vägg där liksom. Hallå, så ja. Fast det behöver ingen portal för det här. Kanske. Man, ditt as! Jag vill göra den här, för du gjorde det på Minecraft förra gången när vi gjorde det då. Vi hade kört det på Minecraft. Visst, du är visst! Nej. Jo. Kommer du inte ihåg när det var fast massa knappar i golvet? Nej. Gå då. Fel håll gärna, men nej, det var inte. Nej. Man. Det är bra att du backar också. Det var ett hål där! Men du ska ju dit ner. Kör du nu. Vända. Men gå in där då! Ah, där uppe är kuben. Oj. Vända. Lyft upp. Eller ner. Fel håll. Vända. Och därför skulle du ha portal. Jaha! Jag har det på huvudet! Kom nu! Kom nu, kuben! Du vet inte ens vad du ska göra! Men om du flyttar på dig så... Det var du bara tvungen, eller hur? Du då? När jag hade lagt dit den så tog du bort den! Fuck! Vad gör du? Leker. Jag har bana 4. Bana 5. Ja. Då är det inte höger om det också. The fuck? Ja, du gick igenom så du får göra den där saken. Och grejen med den, jag gick på den nu. Oops. Hur lyckades du? Jag gick bakåt. Denna. Jag kan mosa den. Vad fan är meningen med att vi ska göra? Jaha, bra. Ja. Bort med den, bort med den, bort med den. Men sätter en portal där. Där är inte jag hoppa in. Så, så, så. Upp långt nu. Så vi hinner få upp den här saken innan jag sjunker ner i vattnet. Vill du inte det? Jaha, och nu då? Men, du skulle haft en... Vänta.
perhaps I should specify. Teamwork is a concept in which two or more people men, work together, usually with a goal of not failing horribly. Bana 5 var det där. Hoppas detta är bana 6. Jag har ingen aning om vad som händer här riktigt, men... Då. Jag tror... Hitta en vit plats, jag kan... Där. Nej men dö, ditt as! Vad? Du gick igenom den där saken som inte jag kunde komma igenom. Hitta en skiva. Vänta, finns det någon mer knapp? Åh, du! Här! David! Nej, men de måste vara samtidigt. 1, 2. Ja, igen då. Så han igenom den. Här är det en skiva. Ladan var liten. Satt du den till? Oj! Jädrar! Congratulations. Oh, vad är det här? To complete this absolutely meaningless test. Oh, I almost forgot. When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, then carefully reassemble you. Luckily, you don't feel pain. Vad är det där, eller? You don't have a way to communicate that you feel pain. Vad är det? I consider that a failure, by the way. Vad hände där? Jag vet inte. Ja, det var bara sex. Nej, det kan inte vara. Jag tror det var det. Lagande. Håll. Stop it. What if you froze like that? There must be something wrong with the reassembly machine. Well, let's do some tests. Vi har klarat alla de banorna nu. Men nej. Ja, men vi har fortfarande kvar de här extra banorna. Men vad är det borta då? Där finns det två... Nej, där finns det banor, mer banor. Men vi kör de här banorna först, tycker jag. Nej, vänta. Jag ska bara stoppa inspelningen där. Ja, det var typ en bonusbana eller något. Där nere finns det ännu mer. Ja, vi har det. Men vi ska köra down egentligen, för det står ju tvåa. Ja, vi kör dem då. Ja, men det var typ... de lättaste banorna. Vart är du? Där. Så vi... Kör de där nu, så jag stoppar nu. Hallå!